I den här genomgången ska vi göra uppgiften för funktionen. Då har vi en funktion f av x är lika med e upphöjt till kx. Gäller, och då har vi f prim x, det vill säga andra derivatan, minus 2 gånger funktionen, ska vara lika med 0. Och vi ska bestämma konstanten k nu. Och då börjar vi med att derivera, eftersom det är det vi ska göra. Då ska vi derivera den här, och då har vi e upphöjt till kx. Det har vi i formelbladet, hur vi deriverar denna. Så det är det vi ska utnyttja nu. Så den har jag här. Och så utnyttjar vi den, och då så kommer vi att få, när vi deriverar f, men då måste vi först derivera en gång för att komma till andra derivatan. K hoppar ner, e upphöjt till kx. Andra derivatan blir ju då hoppar ett k till ner. Men vi tar inte minus 1 i exponenten när vi har e upphöjt till kx när vi deriverar, som vi gör med polynom. Nu har vi båda derivaterna, andra derivatan, så nu kan vi utnyttja detta. Och istället för f bis x sätter vi in då. Det här kan vi skriva som k upphöjt till 2 gånger e upphöjt till kx. Så då får vi k upphöjt till 2 gånger e upphöjt till kx minus 2 gånger e upphöjt till kx. Det var ju det vi hade från början här. Det var ingen derivata eller någonting med här, utan det är enbart detta. Och det här ska vara lika med 0 då. Här ser jag att jag har e upphöjt till kx, så då kan jag bryta ut e upphöjt till kx. Och då har jag k upphöjt till 2 minus 2 som är lika med 0. Och då kan vi titta på det här, ska vara lika med 0. Så den här kan vi avvakta med, vi ska ju titta på k-värdet, det är den vi ska bestämma konstanten k. Då har vi det inne i parentesen som vi sätter lika med 0 här. Så k upphöjt till 2 minus 2 är lika med 0. Det vill säga jag tar då plus 2 plus 2. Så då får jag k upphöjt till 2 är lika med 2. Och för att få bort den där tvåan så tar jag plus minus roten ur på andra sidan. Så roten ur 2. Så k1 är lika med minus roten ur 2. Och k2 blir lika med roten ur 2. Där har vi våra svar. Konstanten.